Nej, men tjena Torben. Ja. Är pappa glad att jag har ordnat en pryoplats åt dig? Tobias. Precis, ja, just det. Och du syns jättefint. Alltså, det finns liksom ingenting att göra här, så jaha. Det är ganska tråkigt. Ja, ja, men vet du vad? Det pratar vi inte om hemma, utan det kan vi ha här. Vet du vad? Du skulle faktiskt kunna hjälpa mig. Jag ska till något som heter Kommunal. Det är en fackförbund, vet du vad det är? Jag tänkte du kunde gå in på nätet här. Internet, så kan du se om du hittar någonting. Håller ni på med internet i skolan någonting? Alltså jag går i IT-gymnasiet så... Just det, precis, ja. precis. Nej, men det är väl det framtiden, det är fint. Så fortsätt. Ja. Klockan. Ja, jag gör så. Kör på du. Jag var tvungen att tala lite med Torsten här. Du vet, hans pappa är ju bror till justitieministern och jag. Vi fixat en praktikanttjänst till honom så att... Det vore ganska fint, Len, om du kunde ta och hålla ett litet öga på honom så att han tycker att det är lite trevligt att vara här. Ska du verkligen ha den där? Ja, varför inte? Ja, vissa väljare skulle nog tycka att den är lite nyrik och brackig. Nej, men snälla Len, man kan inte lyssna på vad vissa väljare tycker. Det är en bra rock. Ja, men ful. Vadå? Har du med i talet? Ja då, det är inte mer. Ett litet ögonblick bara. Nej, men sörre, har du hittat något kul? Ja, jag har brutit mig igenom deras brandvägg nu, så jag ska prata använda i det. Okej, bra. Du skojar, va? Nej, alltså jag håller på att printa ut Kommunals kampanjstrategi nu här. Det är ju hur lätt som helst, det är bara att trycka. Du gör vad, sa du? Alltså, ja, alltså nu från och med nu kan ni logga in på deras internetverk utan att det märks. Så där som Folkpartiet gjorde, som bara var lite olagligt, som man kan få fängelse för? Ja, precis. Fast de var ju klantiga. Alltså, det här kommer säkert inte märkas. Tobias, vad är det som gör att jag inte riktigt litar på dig nu? Kommer du? Jajamensan, vi bara håller på med lite digital inventering. Sådär. Grabben kan ju ingenting om datasaker. Det är pryo, så att... Vad är det där för någonting? Vad fan gör... Tyst nu! Nej, jag bara säger till grabben att vi jobbar inom tystnad där så att det ska vara tyst och fint här. Så att det, jag tyckte precis det var en fuktfläck där, men det kanske inte var. Okej, vi åker om 5 minuter så jag hämtar bilen så ses vi där ute. Så gör vi. Jajamensan. Fint. Hej. Okay. Du? Nej, det gör vi så här. Så. Tänk om din pappa fick reda på det här. Nej, han skulle bli fullkomligt rasande på mig. Fan också. Nu gör vi så här. Nu lägger jag den här i min plånbok och du sopar igen varenda spår som eventuellt kan leda till vår IT-adress. Så gör vi så här. Gör bara som jag säger. Visst att du går på såna IT-gymnasium då. Vi kommer ju behöva... Ser kallt ut. Jaså, nej då. Den ser lite kall ut kanske bara, men den är ganska fiffigt fodrad faktiskt. Så att det är inga problem. Ja, just det. Nej, egentligen är det ju inte riktigt min klädstil här, men... Nej, jag föredrar ju lite, kanske lite enklare. Det var min assistent faktiskt som sa att den här ska du ha, och jag sa absolut nej. Jag tar liksom ett, att det här, den här ser både nyrik och brackig ut, så att... Och två, ful. Riktigt ful. Och tre, ja, den här kan man ju faktiskt ge till någon som bättre behöver den, helt enkelt. Kommer du? Ja du, Jan-Erik. Nej, kommer jag leva på länge? Kanske undrar vad jag gjort av min rock? Nej. Ja, jag gav den hemlös. Vad fint. Ja, Jan-Erik. Ja, hej, det är jag. Du, har du Theo där? Ja, hur så? Ja, Tobias här vill jättegärna prata med honom. Han behöver en grej, säger han. Ni har hackat er in i Kommunals interna nätverk och stulit information som vi inte ska känna till. Vet ni att det är ett brott och vad det kan leda till? Ja, men nu tycker jag du är lite orättvis, Jan-Erik, när du säger ni. Grabben är ju 15 år. Han handlar på din uppmaning. Nej, men Jan-Erik, det där är inte riktigt korrekt. Det är du som har tagit in honom som prao. Ja, men hans pappa är ju bror med justitien... Ta det lugnt nu. Killen verkar veta vad han håller på med. Men han måste ta tillbaks koderna igen för att kunna logga in och sopa igen alla spår. Alltså, ja. Koderna, ja, de är ju säkert förvarade i plånboken.
Hörrni, flickor, ett litet ögonblick. Förlåt mig, ett litet ögonblick. Får jag bara byta några små ord med er bara? Men hallå, ska ni åka med eller? Nej då, det är helt okej. Okay. Du kan åka. Tack så bra. Jag står för taxi, så det är inga problem. Ni känner igen mig, va? Vi såg ju för en liten stund sedan. Och då var det en kille som låg där. Är något av er som har sett honom? Var tog han vägen? Han gick iväg. Han gick iväg, bra. Okej, vet du ungefär vart? Nej. Inte alls? Nej. Du, vi har lite bråttom. Jag undrar om vi kunde få de där taxipengarna nu. Självklart skulle jag ha taxipengar. Jag har min plånbok. Någonstans har jag min plånbok, men inte på mig just nu. En sekund ska jag prata med min kollega, bara. Har du 500? Om jag har vad då? En 500 till bussen. Nej. Okej, hoppa in på den sidan. Jag kör, jag tror jag känner igen gubben. Ja, hej Lin. Det är nog bäst att du bokar av mötet med kommunal. Jo, vi letar. Han har gjort bort rocken. Jo, men han frös ju. Lite mitt fel. Inte helt hållet i alla fall. Alltså, jag förstår inte att du inte låser in dig, Theo. Allting du tar i går ju åt helvete. Jag tror att vi har hittat honom. Han ser ganska pigg ut, va? Lite blek. Men det kan ju vara för att han röker. Vad säger du? Jan-Erik, vi kanske borde ringa på ambulansen i alla fall, va? Tro mig. Du vill inte skylta med vad du har ställt till med den här dagen. Du, så, ta plånboken nu. Nej, men Jan-Erik, menar du vad du säger? Ska vi stjäla från en hemlös? Nog för att jag visste att du var ganska elak. Men att hålla på och stjäla från en stackars hemlös människa. Det är ju din plånbok. Ta den! Jan-Erik, förlåt mig, det här med elakt, det var lite överilat. Förlåt mig. Lyft! Vi kan ju ringa anonymt och fråga hur han mår, va? Theo, med tur och en begåvad medarbetare så är allting löst. Slappna av och njut. Klockan har blivit 11 och det här är nyheterna. Fackförbundet Kommunal misstänker intrång i sitt interna datasystem. Dataexperter jobbar nu med att lokalisera varifrån intrånget har gjorts. Som har hänt. Ja, vi vet. Vi är på det. Vi har koderna här. Det ringer journalister hela tiden. Jag vet inte vad jag ska säga. Men säg som du brukar, att du inte har några kommentarer och att det inte var vi. Ja, okej. Okay. Vi tar hand om journalisterna, Linn och jag. Och du går till Tobias med koderna så han hinner radera allting innan de hittar. Ja. Okej, hur går det? Alltså jag försöker, jag gör mitt bästa här. Ja, det känns ju verkligen väldigt tryggt. På deras sida sitter 20 MIT-utbildade dataexperter. Här sitter Pryo Tobias från IT-gymnasiet. Känns verkligen under. Koderna, måste ha koderna. Du, det ser bra ut du där. Jobba på där bara så jag ska bara ordna en liten grej, okej? Okay? Vi ses. Men för i helvete, Theo, varenda journalist i Sverige är här. Du måste komma hit och dementera. Jag vet. Men hör på vad jag säger. Tänk om jag nu har hans plånbok. Då har han ju någon plånbok med alla koderna på brevpappret och allting. Och om han vaknar upp i koma och ska köpa vindruvor och sånt där. Det här är ju en nödsituation. Jag har inte fattat det.
Ja? Kan jag hjälpa dig? Ja, så, nej tack. Vi hade bara samlat ihop lite pengar på kansli till en kollega som hade råkat lite illa ut. Han behövde en ordentlig blomsterkvast. Så att, men nu är det mera en liten check, en blomstercheck som vi ska... Och var ligger han då? Det var det jag tänkte faktiskt fråga dig. Var brukar man ligga när man blir påkörd av bilar? På intensiven i så fall. Okej. Ja, men du kan inte bara klampa in där. Du. Jag måste få se en legitimation. Ja, ja, självklart, visst. Absolut. Ja, du kanske till och med känner igen mig. Theo Rosén, Demokraterna. Legitimation. Ja, just det. Nej, det är riktigt. Helt riktigt. Lika för alla. Så där, då ska vi se. Så där, någonting. Ja. Du är också från Finland. Nej, hur så? Ja, ditt namn. Ilja Kiviniemi. Ja, sa jag inte det? Jag brukar skoja med folk och säga att jag är lik Theo Rosén, Demokraterna, som du inte hade en aning om vem det var. Så att det var inte särskilt roligt. Nej, det där kortet är ju ganska gammalt. Så att, då så, men då kan jag ta den här, va? Mm. Och vad sa vi om intensiven? Genom den dörren och sen till höger. Ja. Men bara så att du vet så är den stängd för besök fram till 5. Jaha, ja, just det. Nej, det måste man ju respektera, självklart. Då får jag tacka dig så jättemycket. Tack. Hej. Vi har köpt oss lite tid. Jag tror journalisterna kommer annat att göra någon timme nu. Hur då? Jag sa att jag under inga omständigheter har varit på porrklubb. Varken med partiets kontokort eller mitt eget. Herregud, har det varit det? Det är klart att det har varit. Det är ju ett gammalt politikertrick. Om du inte kan förneka det du anklagar för, så förneka något annat. Men snälla, Jan-Erik, de är inte dumma. De kommer ju fatta på en gång att det inte finns någon sanning i det där. Ja, det är klart de kommer göra. Men innan dess har vi löst det här. Hur går det för dem där nere? Bra. Men Theo ringde. Han har bara lite... Problem. Ja, hur visste du det? Ja, det är hej. Jag är hudläkare från Huddinge. Okej. Jag skulle kika på en patient som hade blivit påkörd. Var låg han någonstans, du? Ja, alltså det handlade om inre bukblödningar. Det var ganska akut och ganska svårt och kritiskt. Så att, Sa du inte att du var hudläkare? Jo, precis, exakt. Men de skulle tydligen gå in genom ansiktet den här gången och då skulle jag övervaka ur kosmetiskt perspektiv, så att säga. Okej, alltså vi har en påkörd man. Ja. Men han ligger på uppvak med en inre hjärnskakning. Vad bra! Det måste nästan vara han, absolut. Var ligger uppvak någonstans? Ja, uppvak, rakt fram och vänster. Men... Utmärkt, tack så bra. Vänta, det kan nog inte vara... Kan du inte köpa honom med sina nyckelring som piper när man visslar så vi har någon chans att hitta honom när han gör så här? Ja, under förutsättning att han inte ger bort den till någon som fryser. Hur går det? Alltså jag kan inte göra något som jag inte har kodat det. Tycker du det är kul med politik? Nej, alltså det är inte. Du hänger med i debatten. Nej, jag brukar inte. Gillar att tänka strategiskt, argumentera, kämpa för din sak. Nej. Då tycker jag du ska akta dig för att stanna för länge. Du har alla förutsättningar att bli ny partiledare här. Nyheterna sökt Theo Rosén för en kommentar men inte lyckats. På Demokraternas kansli har man inga uppgifter om vad partiledaren kan vara. Hans försvinnande kan eventuellt kopplas till misstankarna att Demokraterna gjort sig skyldiga till dataintrång. Och på polisens utgivenhet uppger man att man nu mycket nära ett genombrott i utredningen. Hjälp! Hjälp! Hallå! Hjälp! Hallå! Hjälp! Va? Vad är det som händer? Det var någon här. Han kom ut ur skåpet, tror jag. Nej, men Kerstin, så är det. Kerstin. Det är säkert. Det är bara någon här. Jag såg. Nej, men det finns ingen i skåpet. Det finns ingen här. Titta. Jag såg ju någon. Det är bara någon här. Så. Och vad ska du nu? Jag ska gå på toa. Gå på toa. Ja, kom. Kerstin. Så. Åh, vänta. Nej, men det var konstigt. Ja, vi får ta toaletten i korridoren. Kom, Kerstin. Ja, visst. Han gick mot intensiven för en stund sen. Okej.
Okej. Tack. Tack. Sjukhuset söker en Ilja Kiviniemi. Kan Ilja Kiviniemi vänligen anmäla sig i receptionen? Då slänger vi in här. Så, kör vi in. Ja. Så, nu är vi klar. Oh, hej. Hej, hej. Så ni tycker att det är helt i sin ordning att jag som läkare ska springa omkring som ett skålatroll och byta lampor överallt. Men herregud, visst kan jag göra det, visst kan jag göra det. Ska det inte vara några som helst problem? Simsalabim. Och där lyser den. Något annat jag ska göra med det ändå är här. Eftersom jag uppenbarligen är allt i allo på det här sjukhuset. Tätat fönster, smörjat litet sänghjul eller någonting. Är det för mycket begärt om jag får vara ensam med min patient en liten stund? Vadå, är något fel? Är det något fel? Herregud, om patienten visar tydliga tecken på hjärtflimmer, då är det väl rimligt att jag som läkare reagerar, eller hur va? Hjärtflimmer? Vadå? Jag tyckte du sa hjärtflimmer. Ja, hjärtflimmer, det är kanske mycket sagt, men det är väl mer ett svagt brus kan man väl säga. Nu ursäkta mig. Just det. Jag var doktor Amis. Vad fan håller du på med? Ja, tack fint hör du. Jag skickar ner honom till röntgen så det är inga som helst problem. Tobias säger att du gick på ett ärende. Det är ju en timme sen nu. Jag vet det. Vad bra. Hur går det för honom? Det går åt helvete. Ja, men... Så länge vi inte har koderna. Var är de? Ja, men jag har dem om nu. Jag praktiskt taget har jag dem. Ge mig 5 minuter bara. Gör inget dumt nu. Nej. Justitieminister ringde och frågade om det var så bra att hans brorson var här när en skandal är under uppseglande. Han frågade efter dig. Bara så att du vet. Ja. Ursäkta. Ja. Hej. Hej. Jobbar du på avdelningen? Ja, det gör jag. Ja, en man som heter Ilja Kiviniemi här legitimerade sig i receptionen för en stund sedan. Jaså. Han frågade efter intensiven. Jaha. Nu har vi hittat hans kavaj, men inte honom. Så att, jag undrar om ni har sett någonting här. Nej, du, här är det tomt. Så tyvärr kan jag inte hjälpa dig. Ja, bra. Ja. Men om du ser någonting så kan du väl kontakta mig. Tack ska du ha. Lycka till. Mm. Det var någon här inne. Nej då, vakten har mycket att vakta här. Nej, men, så att... Det är sant, Kerstin larmade faktiskt för bara en liten stund sen. Jaha, men hur såg han ut då? Ja, det var ju mörkt så jag såg inte så noga. Men han kändes tjock. Förlåt? Förlåt? Nej, men det var, hon sa att det såg mörkt ut. Jag tycker det är lite orättvist, så jag är tjock sådär bara. Du, om det kommer ut att det är vi som har tagit oss in i det där nätverket, vad händer då? Jag har tänkt på det. Det kommer bli skandal naturligtvis. Men med lite tur kan vi kanske jobba kvar. Det finns ett fint gammalt uttryck i det politiska livet. Det enda som jag har börjat gilla sen Theo blev partiledare. Vad är det för uttryck? Ytterst ansvarig. Vad är Lennart? Ja, hallå? Jag tar doktor Pangberg. Kom till garaget omedelbart. Det är små barn som vandaliserar en ambulans faktiskt. Sluta! Nej, inte göra så. Ta ansvar sig själva. Ja. Jaha, du. Så du är vaken du. Jaha. Doktor Pampas heter jag. Det var jag som tog hand om dig. Tänk vad du råkar ut för. Det är inte roligt. Hörru. Påkörd och sen övergiven. Nej, fy fasen. Ja, man blir riktigt förbannad när man hör det. Du villa upp faktiskt de här ärmarna som du bad om. Så att det där ska väl passa perfekt det där, tänker jag. Hej då. Du, hallå. Stopp. Hallå där. Stopp. Hallå där. Vi går. Funkar det? Men jag måste berätta det här för farsan sen. Vad säger du Tobias om att få lön den här veckan?
Men då måste du skriva på en viss sekretessklausul som Linn kan förklara lite mer i detalj. Det vore någonting det, va? Kul med lön. Ja, lön är bra som helst. Vad ska jag göra med inloggningsuppgifter? Ja, men den är lika bra för länge, ser du. Det är klart att med de här koderna hade vi kunnat ha motargument klara till allt som LO någonsin kommer att anklaga oss för i framtiden. Nej, men Jan-Erik, det skulle ju vara fusk. Ja. Ja. Tack för idag. Tack för idag. Ses imorgon. Hej. Hej då. Nej, jag tänkte bara... Det kunde vara bra att ha och låsa in ett skåp eller något. Nu, Theo, tänker du som en riktig politiker? Nej, det här med politikerförakt, det förstår jag inte alls. Varför skulle jag gå omkring och förakta folk? Du menar tvärtom? Att folk skulle förakta mig? Ja, det tycker jag är ju... det är inte så att du har numret till dem, så kan jag faktiskt ringa upp.